Hej kära ni och välkomna till idag. Den här dagen kommer att gå i UX-tecknet. Vi kommer att spendera dagen med att prata om UX, det vill säga user experience. Vi kommer att snacka om hur gör vi för att kunna skapa en upplevelse för den som besöker vår Wordpress-drivna sajt. Vi vill ju kunna erbjuda besökaren såklart en upplevelse när besökaren stöter på våran webbsida så det är det som vi kommer att prata om idag. Nu är det ju så att user experience det är ett ganska brett område och det som sammanbinder det hela är ju just hur designar vi upplevelsen av en webbplats. Det finns ju jättemånga saker som har med den designen att göra. Hur är navigationen gjord? Hur navigerar man på sajten? Vad är det för färgval som vi har på våran sajt? Hur har vi placerat olika objekt, olika fyrkanter på våran sajt? Typsnitten som vi använder oss av. Det finns jättemånga saker som vi använder oss av för att kunna leverera en känsla helt enkelt till en besökare på sajten. Det vi kommer att syssla med idag är user experience. Hur ska vi designa den här upplevelsen helt enkelt? Ni vet ju själva om att det finns en del saker som funkar bra och en del saker som funkar dåligt på en webbsida. Ni besöker ju webbsidor själva varenda dag och medvetet eller undermedvetet så vet ni detaljer som antingen bidra till en bättre upplevelse eller bidra till en sämre upplevelse. Så idag ska vi fokusera på UX och vi tar väl och sätter igång från början med att hur gör vi för att skapa en upplevelse och vad handlar UX om för någonting? Om vi kikar på Wikipedia så definierar Wikipedia user experience som uh, the way a person feels about using a product, system or a service. Det här är Wikipedias definition av vad user experience är. Och det där kan man ju faktiskt hålla med om. Center runt det här handlar helt enkelt om den känslan som vi levererar. Hur, hur en person känner när personen använder produkten, systemet eller tjänsten som vi vill tillhandahålla. Om vi hoppar vidare till ISO-organet, alltså International Standards Organization, så definierar ISO-organet User Experience som A Persons Perceptions and Responses That, that Results from the Use or anticipated use of a product, system of a service. Så, eh, enligt IS-organet så handlar UX om eh, de upplevelser som resulterar i när vi har använt en produkt, en tjänst eller en service. Alltså återigen så är det då uppfattningen och känslan av användningen av ett system som helt enkelt ligger i fokus. Vi går vidare. Favoritboken Smashing Magazine definierar UX som hur en person känner sig när man interfacerar med ett system. Det vill säga hur, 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 vad är våran upplevelse av att kunna eh, agera med ett system. Så i det här fallet så har Smashing Magazine rätt även här. Och nu har vi sett tre stycken ganska kända organs definitioner på vad UX är. Och är det någonting som knyter de här organen sam samman, liksom? Någonting som, som vi kan se är likartat för allas uppfattning om vad UX är, så är det ju just det, det här hur känner man vilken känsla är det man får i kroppen av att använda ett system eller en produkt eller en tjänst. Så UX handlar helt enkelt om vilken känsla är det som vi får i slutändan av att använda den här produkten. Så att designa med UX i åtanke handlar om att det är en känsla som vi vill förmedla. Vi som har skapat något, vi vill förmedla den känslan helt enkelt som, som produkten, systemet eller tjänsten handlar om helt enkelt. Här finns en lite bättre, mer detaljerad bild över hur UX förhåller sig till. Det här är ett exempel på vad UX handlar om mer inriktat åt webbhållet. Jag har ingen som helst plan på att läsa all text som står på den här. Ni får gärna surfa in på jjg.net elementspdf och ladda hem elements.pdf och läsa det själva. Det är en ganska bra sammanfattning om vad UX handlar om. Men det handlar hela tiden om att vi kan se på UXen och se på den UX som finns på webben på lite olika sätt. Vi kan konkretisera det hela eller abstrahera det hela. Så kika gärna på den där bilden på den där länken för det är en ganska bra bild faktiskt. Att designa för user experience handlar om ganska många olika komponenter. Om vi kikar till exempel i den här bilden som ni kan ladda hem ifrån den här länken som står under bilden. Så interaktionsdesignen som vi är ute efter är ju en, en del som består av ganska många olika komponenter. Hur är informationen strukturerad upp? Vad är det för arkitektur vi använder oss av? den visuella designen, interaktionsdesignen, människa-datorinteraktionen, hur är ljud designade, hur ser mänskliga faktorer ut och så vidare. Det finns jättemånga olika saker som först när de samspelar ger oss en UX som vi är ute efter. Så UX är faktum Faktum är att UX är ett ganska, ganska brett och komplicerat område och det som gör just UX så pass komplicerat är att det består av så många olika komponenter i så många olika infallsvinklar helt enkelt som vi behöver för att kunna komma fram till ett bra UX. Om vi tittar på den här User Experience Design så har vi ytterligare en bra länk ni kan ladda hem och kika på där. UX-design, precis som vi sa alldeles nyss faktiskt, den handlar ju om så många olika komponenter. Det är så mycket olika grejer som vi behöver och helt enkelt ta hänsyn till för att få en bra UX. Hur gör vi själva interaktionsdesignen? Hur ser informationsstrukturen ut? Hur ska vi lägga upp den visuella designen? Hur ska vi copyrighta material? Hur ska vi designa materialet som finns där? Computer Science-biten, vad, vad berättar Computer Science att vi har att tillgå? Så det finns många, många, många många, många olika komponenter i user experience och för att få ett resultat som verkligen funkar så behöver vi tänka på allihopa. Vi kan inte skippa ett par stycken bara för att det är onsdag liksom. Vi behöver ta reda på allihopa och vi behöver ge allihopa de här fokus och när allihopa får fokus då får vi en UX som funkar bra. Jag tänkte att om ni visualiserar er en bil framför er. Okej, okay, färdiga. Har ni visualiserat eran bil nu? Var det den här bilen ni tänkte på? Ouch! Eller var det möjligtvis den här bilen som ni tänkte på? Båda två av de här bilderna är bilder på en bil. Det ni förväntade er, när jag sa att ni skulle tänka på en bil, så tänkte ni, ni visualiserade er en bil och eh, vad det är för bil som, som dök upp här. Vi fick ju två exempel på bilar som dök upp. Båda två var bilder på bilar och tämligen olika bilder på bilar så det handlar ju hela tiden om att när, när, när du ber användaren att göra något så före användaren har gjort det där, före användaren har klickat på det där eller vad det nu kan vara, så har ju användaren såklart skapat sig en bild av vad som troligen kommer att komma. Och det är upp till oss som UX-designers att se till att den där bilden som användaren troligen har i huvudet stämmer så bra som möjligt över den bild som, som vi faktiskt levererar i slutändan. När en användare trycker på en länk exempelvis så har användaren under tiden som sidan laddas en bild i huvudet av vad för någonting som kommer att dyka upp. Och det en, en, en del av bra UX handlar väldigt mycket om att se till att den bilden stämmer så bra som möjligt överens med vad som faktiskt levereras. Ni visualiserade er en bil och ni fick se en bild på en bil. Ni fick se två till och med. Och de här bilarna de var ju väldigt olika av naturen så att säga. Så vilken av de två stämde bäst överens helt enkelt? Att designa för UX är väldigt viktigt. Ett bra UX använder vi oss av för att hjälpa användaren. För målet är ju att hjälpa användaren att låta användaren göra så så få och så små missar som det bara är möjligt. Bra UX får vi bland annat genom att hjälpa användaren och komma fram till det som användaren ville på ett så effektivt sätt som möjligt. Vi kan hjälpa användaren med att låta användaren hitta vad de letar efter. För, för det mesta när man kommer till en webbplats så är det ju något man letar efter. Att göra den här sökningen på informationen så smidigt som möjligt det är en av de viktigaste uppgifterna en UX-designer har. Att hjälpa användaren att hitta det man letar efter. Om vi har en användare som vill göra något, bra UX i det fallet skulle vara att den här användaren så snabbt och smidigt som möjligt blev färdig med den uppgiften som användaren hade tänkt att göra. Att låta användaren dels få reda på den informationen som man sökte efter men gärna också information som är relaterade, det vill säga relation, information som är likartad eller related topics om ni förstår vad jag menar. Saker som inte handlar om precis det användaren sökte om men saker runt omkring, att ge en liten bubbla där fokuset ligger på det som man faktiskt letar efter. Men locka användaren att ta reda på likartade saker. Det är också en sak som hör UX-design till. I, om vi ska koka ner den här listan över saker så får den väl nästan bli den sista punkten här. Vi vill leverera en känsla. Som vi såg tidigare i de här definitionerna på vad UX är för någonting så handlar det mycket om känslan. När användaren är färdig så att säga, när användaren lämnar webbplatsen så är det ju en viss specifik känsla som användaren ska gå därifrån med. Vi vill inte att den känslan ska vara frustration eller irritation eller något annat negativt laddat begrepp. Vi vill att användarna ska gå därifrån med en positiv känsla, ett glatt leende. Jag hittade det jag sökte. Eller jag gjorde det jag hade tänkt att göra och det gick smidigt. Det är det som är huvuduppgiften för UX designers. Sådär, hur kommer vi fram till den där punkten? Då? Det låter ju inte så speciellt krångligt att vi slänger upp ett kontaktformulär och sen så när folk har fyllt i det där så går alla glatt därifrån och skrattar och gör små glädjeskutt över att ha tryckt på Submit-knappen till slut. Kanske är det inte alltid riktigt, riktigt så enkelt. Kanske är det några saker som vi behöver tänka på för att komma dit. Några olika metoder som vi kan använda oss av för att komma fram till, till det här målet, för att göra en bra upplevelse helt enkelt finns det några saker som vi kan vara noga med att ha gjort före vi med det här. Inventera innehållet. Vad är det för information som finns på sidan? Den webbsidan som vi antingen har eh, redan gjort eller ska göra. Vad finns det för information där? Vi behöver ta reda på all, så, alla saker som finns på den här webbsidan. Vi behöver kunna strukturera upp det här på ett bra sätt för att på ett smidigt sätt kunna göra den UX som vi hade hoppats på. All information bör i alla fall följas eller föregås av en rubrik. Rubriksättningen på saker och ting är jätteviktig. Rubriken ska vi använda för att kort och gott ge en sammanfattning av vad det är för någonting som vi kommer att kunna berätta på våran sida. Rubriker som är korta, klatschiga, sammanfattande behöver inte vara clickbaits. Men det är inte dumt att tänka på att det som är våra rubriker är troligen det som kommer att delas i sociala medier eftersom det mesta sker automatiskt. Så att, säga. Så att tänka på rubriksättningen är jätteviktigt. Efter rubriken så kommer det en ingress och i ingressen så har den ungefär samma funktion som rubriken har. Skillnaden är väl att i ingressen har vi möjligheten att kunna med många fler ord kunna sammanfatta vad själva artikeln handlar om. I ingressen så ger vi dels en information om vad artikeln i stort kommer att handla om och dels ger vi en introduktion till den informationsklump som vi vill kunna presentera. för Det är ju själva informationsklumpen som vi vill nå ut med så att säga, själva artikeln som vi vill nå ut med. Och För att lösa den där uppgiften så har vi då till vår hjälp ingressen och ingressen har till sin hjälp rubriken. Så det är värt att tänka på. Ingresser och rubriker är en jättebra inkörsport. Sen är det ju ofta som så att när man delar en länk exempelvis i sociala medier så följer rubriken med. Och en del av ingressen, oftast inte hela men den inledande delen av ingressen den brukar följa med så det är definitivt värt att tänka på hur man skriver sina ingresser. Sådär, vidare. Eh, enkätundersökningar, fantastiskt bra sätt att få reda på vad saker och ting gör. Allt som har med UX att göra, om ni kommer ihåg definitionen av UX, hur många av de här definitionerna av UX var det som handlade om människan som sitter och gör sajten? Det är ungefär inga va? Vi kodar inte eller designar inte för oss själva som utvecklare. Vi designar för en besökare. Glöm aldrig att det är en besökare du designar för. Ha målgruppen tydlig i huvudet. Börja med att göra en målgrupp så att du vet vem du designar för. Om du vet vem du designar för så kommer många frågor under utvecklingsarbetets gång att landa fullständigt naturligt och du kommer att ha järnkoll på vad du ska göra i olika situationer så länge du har en tydlig målgrupp definierad för dig. Så målgrupper är jätteviktiga. Eh, Olika use cases är också bra. Att göra personas, jättebra idé. Att AB-testa. Okej, okay, här har vi vårt system i variant A och variant B. Och så låter vi folk testa de här två olika varianterna och så ser vi helt enkelt vilken av varianterna var det som funkade bäst. Vilken slog bäst ut. När du har inventerat informationen på sajten när du har gjort det jobbet, när du vet vad din sajt innehåller, så finns det ju naturligtvis en del saker som kommer ut, saker som kommer till dagens ljus efter du har gjort det här. Exempelvis så kan det komma ut sajtkartor, det vill säga hur är min sajt strukturerad och hur den är den upplagd? Vad kan vi gruppera ihop och så vidare? Du kommer att få ut wireframes exempelvis som hanterar vad bör vi ha på olika platser på sidan? Vilken typ av information vill vi ha var? Och troligen också ungefär hur ska en grov layout av den här sidan kunna tänkas se ut? Ur det här så kan vi också få fram exempelvis lite olika prototyper. Vi kommer att få fram storyboards och lite funktionsspecifikationer, det vill säga vad vill vi att folk ska kunna göra och vad är det för specifikationer vi har på de här funktionerna som man ska kunna göra på sidan. Så att inventera det där det kommer att leda till väldigt många positiva saker. Nu är det som så att eh, UX det tar tid. Man kan göra något och få det att funka och det tar inte speciellt lång tid. Men att få det att funka bra det, det, tar, det tar verkligen tid. Så UX är ingenting som man normalt sett kan komma på på en kafferas liksom. UX är normalt sett någonting som, som tar väldigt lång tid. Och en sak som bidrar till att det tar lång tid är att det ofta involverar fler personer än den personen som gör själva UXen. Att involvera personer i UX-designen är inte helt oviktigt. För det är oftast andra personer än du själv som du designar för. Det finns dock några, vad ska man säga, genvägar att ta hänsyn till när vi gör UX-design. Tänkte ställa en fråga här. Vilken är den viktigaste sidan på en webbplats? Om ni tänker er en webbplats och så tänker ni vilken är den viktigaste sidan på den här webbplatsen. Okej? Okay. Har ni funderat ut vilken sida på en webbplats som är den viktigaste? Jag kommer troligen att berätta att ni har fel. Svaret är Den sidan som man helt enkelt hamnar på. Det är den sidan som är den viktigaste sidan på en webbplats. Det är kanske inte alltid första sidan. Det kan vara första sidan, det kan vara någon helt annan sida. Den viktigaste sidan är den sidan som en besökare hamnar på. Om vi tar ett litet exempel här. Har du sett den här sidan någon gång? Jag är osäker på om ni någonsin har sett den här sidan. Det här är Wikipedias första sida. Wikipedia.se ser ut på det här sättet. Det här är troligen en sida som du aldrig någonsin har sett. Du har antagligen inget större behov av att se den här sidan heller. Den här sidan, Wikipedias första sida, är ungefär som bokomslaget på ett lexikon. Ungefär så spännande är den. För att sidan inte ska vara helt tom så har Wikipedia ut som så att de slumpar fram någon artikel och placerar den artikeln på första sidan. Men den sidan som är absolut viktigast på en webbplats, det är den sidan som besökaren landar på. De sidorna som besökaren inte landar på. De, behöver ju, de kan ju se ut hur de vill för besökaren landar inte där i alla fall. Så den viktigaste sidan är den sidan som besökaren landar på. Om vi tar exempelvis eh, någon tidning, ta Smashing Magazine eller någonting. Än. Många användare är ju sådana att de surfar till smashingmagazine.com, alltså till första sidan. och läser vad är det för nytt. Man kanske surfar till säg DN.se för att kolla vad som är nytt. I sådana fall så blir den sidan en viktigaste sidan. Om vi tar Wikipedia-exemplet å andra sidan, så hur första sidan ser ut är ju antagligen ganska oviktigt eftersom vem kommer till första sidan på Wikipedia liksom? Det är ju någon specifik länk på Wikipedia eller eh, ta Vetreskols. Hur ser Vetreskols första sida ut? Ja, ah, jag kan ärligt säga att jag vet inte för jag tror aldrig jag varit på Vetreses första sida. Däremot så har jag varit på många, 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 många andra sidor på Vetre Och den sidan som jag för tillfället besöker på Vetre som handlar om eh, CSS positionering eller eh, hur gör man en bakgrundsbild i en div-ruta eller vad det nu kan vara för någonting. Det är den viktigaste sidan på hela sajten. Så! Nu har ni lärt er lite intro i alla fall till vad dagen kommer att handla om och idag blir det UX för hela slanten och det sista exemplet vi tog här med vilken som är den viktigaste sidan på en sajt, det tycker jag är jättebra. Jag är helt säker på att nästan alla av er tänkte att första sidan, det är den viktigaste sidan på en hel sajt. Men det behöver absolut inte vara första sidan, Det kan vara den sidan som man landar på. Det är den sidan som är den viktigaste. Okej, vi fortsätter efter en liten kopp kaffe. Tack så länge.